Vad vi äter när vi är bakis. Men jag gillar typ lite så här, lite mer fresh. Äh, fy fan du. Nu kom... Nej, för att grejen är, för att grejen är, som jag skulle äta en pizza med pommes på hade jag ju spytt. Ja, fattar vad du menar dock. Ja, men det måste för då hade jag hellre velat ha någon sån här... Finns ett gyllene mellanläge. Men en god cheeseburger är ju alltid, alltså funkar alltid. Ja, men en hamburgare här. Ja. Pasta när jag är bakis. Där har vi det. Pasta när man är mac bakis. And cheese. Nej, alltså det är för fett. En stor, fet, fettig hamburgare. Det är... En kändis som inte borde vara känd. Kanye West. Andrew Tate. Bianca Ingrosso. Nej, skämt åsido. Sveriges tråkigaste stad, Borås. Karlstad typ. Nej, jag har fan ett skitbra svar på det här. Skinnskatteberg. Skinnskatteberg? Ja, jag var där på fotbollsläger när jag var typ 13. Och kommer ihåg liksom den här känslan av att så här, det här är stan Gud glömde.